allihopa och välkomna tillbaka! Idag så ska vi göra en haul som är i samarbete med Chiquel. Och ni vet precis hur det funkar. Jag ska visa mina absolut 10 favoritplagg från deras hemsida. Och med koden Antonia2019 så får ni 20% rabatt. Oj, jag bara spottar här. Får ni 20% rabatt på era köp. Det gäller på alla nyheter, allting förutom rea och skönhet. Idag så kommer inte jag visa mina plagg själv. Jag kommer inte stå här och babbla själv, utan jag har med mig 2 stycken personer. Oh my god, lite mer. Tack. Visa kläder, Chiquel. Barababa. Tack. Det bara kommer in så 2 spöken. Det här är jag, för er som inte vet. Jo, jag hoppas ni vet, jag är här ganska ofta. Och det här är min mamma. Och ni två får i uppdrag att idag kommentera mina outfits. Här har vi outfit nummer 1. Okej, börja med att säga vad ni tycker. Jag gillar båda till, kjolen och tröjan. Det här är jättefin. Gillar den är, ja, precis så kort som. Ja, den här är ju lite kortare. Det här är en jättefin jeanskjol, kan man säga. Den är svart och det är ett bälte här. Och sen är den dragkedja upp. Och jag tycker faktiskt den här var väldigt, väldigt söt. Och den har matchat tillsammans med en skit fluffig vit topp. Vad tycker du, baby? Det är en bra kombination faktiskt. Visst? Ni ska få se närmare till på den här tröjan, för den är så gosig. Alltså kolla, den är jätteskön, inte alls sticksig. Och man kan knäppa den här bak, ni ser att det är en liten öppning här. Den här outfiten tycker jag om. Eller hur? Är ni redo för outfit nummer 2? Ja. Outfit nummer 2. Den här gillar jag faktiskt. Tycker du om den? Ja. Alltså den här toppen är så fin, eller hur? Ja, det är så romantisk. Ja, precis. Och det var snyggt när du tatuerade också. Byxorna, alltså de här är ju snygga, eller? På riktigt. Jag älskar dem. Visst är de fina? Så här ser toppen ut, väldigt, väldigt vacker och fin. Och ni ser att materialet här, det är sånt här riktigt stretchmaterial. Den här är väldigt fin, det här kommer bli en favorit i min garderob faktiskt. Och här ser ni byxorna, det är sån här skinnbyxor, jättefina. De är ganska höga, vilket jag tycker om jättemycket. Sen har de som en liten fin, vad heter det? En jättefin kant här uppe. En fin detalj, de här var snygga. Eller hur? Ja, snygga. Gör aldrig om det där. Outfit nummer 3, är ni redo? Ja, redo. Du har lite tröjor som jag vill se. Jag behåller samma byxor, för de, alltså, de kan man verkligen matcha till allting. Så jag tyckte att jag skulle behålla dem. Vad tycker ni om den här t-shirten? Jag gillar den. Visst? Den är jättefin och passar. Den är ju clean och samtidigt så leopard är ju superinne nu. Vad är det för jag? Det här är typ silke. Ja. Och det här är vanligt tyg. Och vet ni vad det bästa är? Den här är oversize. Så den är ju ganska lång om man vill ha den så här kanske. Till ett par slitna jeans kan vara snyggt. Eller om man tar en storlek större, då kan man ha den som en klänning. Jag har S i den här nu. Så skulle jag ta en M så skulle jag kunna ha den som en typ oversize t-shirt / klänning. Eller så kan man knyta den. Jag brukar knyta ibland. Det kan man också göra. Den var fin. Vill ni se nästa tröja? Jajamän. Ge mig ett ja! Ja! Ge mig ett ja! Ja! Här mina vänner har vi nästa tröja. Ja. Den här färgen kan vi diskutera. Det är sant. Och det är faktiskt exakt samma som du har på dig. Så den här färgen finns i olika färger. Vart är min då? Om ni ska matcha vill jag också matcha. Vilken färg vi har, du kan få en vit. Tack. Det är en väldigt fin V-ringning. Den är fin. Och som sagt, det finns många olika färger. Är ni redo för nästa tröja? Yes. Let's go. Redo. Är ni redo för den här färgen? Ja. Yep. Den är så snygg. Are you ready for the number one color of the world? Visst är den här färgen? Alltså den poppar ju. Det går inte att det i edrum. Den är snygg. Vill man sticka ut, då är det någonting sånt här du kastar på dig. Verkligen. Nu har jag stoppat in den i de här byxorna som jag har behållit. För jag tycker verkligen att de här byxorna passar till allting som jag har att visa idag. Men jag kan ta ut den så att ni får se längden.
Den är inte så jättelång, fett bra längd och sen kan man bara stoppa in den så här om man vill. Mm. Det här tycker jag var ascoolt. Ja, men sådana här tröjor, det enda problemet med sånt är att man måste vara försiktig vad man matchar. Ja, men det passar ju till svarta jeans till exempel, eller svarta byxor. Ja. We like it, we like it. Alltså jag har två till som är värsta färgerna. Är ni redo? Jo! Nästa tröja kommer ni bara, oh my god! Okej. Okay. Ses snart. Hej då. Nu kommer jag! Okej, okej. Det var för övrigt den sämsta beatboxen jag har gjort. Jag spottar sönder mina händer. Jäklar. Men alltså, det är en sån färg som är också. Den här är... Jag tror inte det fanns någon värre än den förra, men det här är ju helt... Värre? Du menar bättre? Men alltså den här tröjan är skitsnygg. Den här kragen är gigantisk. Nu har jag vikt den en gång så den går djupt upp hit. Färgen, älskar den, man vill ju synas, man vill sticka ut. Och den här är ganska stor, som att den har det som en klänning också. Jäklar. Jo, det kan man. Ja, det var. Man kan ha ett bälte bara så här. Jag gillar färgen. Jag har en exakt likadan i en annan färg. Vi ses om en stund. Kom igen. Vilket jävla plagg! Den här färgen är också jättesnygg, det är precis som den gröna som är på minis. Ja, vad ska vi säga, den är ju snygg va? Den ja. Är det. Och färgen. Hur långt kommer den? Åh oh, jäklar. Okej, nu räcker. Det här är ett måsteplagg i garderoben, ja. Eller hur? Verkligen. Och varmt det måste vara. Ja, vi har svettats redan. Är ni redo för sista plagget för den här halen? Och det ska jag visa er nu. Ska du hoppa? Okej. Okej. Vi är redo! Yeah! Det var ju asnygg! Yeah! Nej men kom hit, berätta om den. Jag tänkte vara såhär på. Det här är från Chiquels nya kollektion. Jag älskar ju den här för vi kan ha den på sommaren, vintern, allt tillsammans. Man kan knäppa den, det är för övrigt då fyra knappar på den här. Det är lite rosa på lite svart. Och den är riktigt snygg, till och med på mig. Det är sjukt. Sen kan man vika upp det här också, för du kommer fortfarande få färgen på utsidan oavsett om du viker eller inte. Jag försöker bara hitta någonting att prata om. Snyggt, ja. Älskling, berätta för dem rabattkoden Antonia 2019, då får ni 20% på hela Chiquels hemsida. Förutom det som är rabatt då och beauty saker, det heter skönhet. Skönhet. Ja. Så att det var faktiskt allting för idag, det var alla plagg. Nu ska jag gå och byta om och fan, tack så mycket. Ja, tack själv. Hej då. Tusen tack för att ni tittade. Som jag sa, Antonia 2019, då får ni 20% rabatt på allting förutom rea och skönhet. Jag länkar allting i beskrivningen, om det är någonting ni tycker om så är det bara gå ner och kika. Tack morsan för att du ville vara med. Tack för att du tittade. Vi ses i nästa video. Kurva dig då.